hur jag då tog mig från egentligen total nybörjare till idag ordförande och bara älskar sporten. Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle diskutera lite, ni ska få lära känna mig lite mer, min discgolfresa helt enkelt. Den är ganska kort än så länge, men jag hoppas på att fortsätta jobba vidare på den. Så häng med på resan så ska jag diskutera lite vem jag är. Har ni frågor, funderingar, kommentera här nedanför och glöm inte att prenumerera på kanalen så kör vi igång. Givetvis är det någon som ska blåsa löv precis här vid just nu. Men det är vår, det är sol, det är jätteskönt väder. Så det hela började med att... det började med min pappa. Han hittade discgolf. Och... halkade lite, men den tar sig fram. En putt. Det började med pappa. Han tog med oss. Mig och mina bröder, två stycken bröder. Bara för att visa, det här har jag hittat, det här tycker jag är kul. Det kan vi spela ihop. Så vi följde med han några gånger. På en bana i Hässleholm. Jättefina banan som är där. Efter det så kom jag in mer och mer i sporten. Jag och brorsan, den ena brodern som bor i närheten, eller bodde i närheten då. Vi började spela lite ihop. Han köpte diskar, drog med mig på några runder och till slut så hade jag mina egna diskar. Jag och min bror då, vi började att spela mer. Vi började åka på lite olika banor runt omkring i Småland där jag bor. Efter lite drygt ett år som jag och brorsan hade spelat ihop så kom samhällsföreningen ut. De la ut ett inlägg på Facebook. Åh, den är nära parkerad. Den hoppade upp på kullen och sen ramlade ner igen. Jag tycker inte om att putta i uppförsbacke. Alltså på Facebook så skrev de... Vi har pengar över i föreningen. Vi behöver göra av med dem. Vi undrar, vad finns det för roliga aktiviteter som ni i samhället kan erbjuda eller tipsa om? Vad kan vi göra med de här pengarna? Så rätt så naturligt så skrev jag på det här Facebook-inlägget då att... Jag tycker en discgolfbana hade varit strålande. Det var även i coronatider. Så det passar väl ypperligt att vara utomhus. Man slipper vara nära varandra. Man slipper ha masker och hela skiten som var just i coronatiden. Och de nappade på det. Så jag gav dem förslag. Vad kostar 9 korgar? Jag gav förslag på var kan vi vara någonstans och hur vi skulle kunna få ihop det. Då sa de att okej, vi sponsrar 9 korgar. Men du får göra allting. Du får stå för röjning, placeringar, tier, skogsarbetet och platsen, komma på layouten och allting. För de hade ingen aning om vad sporten var. Det ska tilläggas att det var jag och egentligen två till som ens visste vad discgolf var. Ambitiös som jag är så med nu 3 barn hade jag tänkt att jag skulle göra allting själv. Oh, det var nära. Par. Så jag tänkte först i mitt huvud att jag ska göra allting själv, jag ska röja, jag ska rensa och så vidare. Så hoppas vi på det bästa. Men jag hade tur för att direkt efter som jag hade skrivit i samhällsföreningen och de hade väl lagt ut något inlägg tror jag att vi ska bygga en discgolfbana bla bla. Så var det 2 stycken som hörde av sig som också visste vad det var då, mina kära kompanjoner. Vid detta tillfället så
hade jag redan börjat planera i mitt huvud hur en niohålsslinga hade kunnat fungera runt elljusspåret här i Lammhult. Så att jag hade en liten skiss i huvudet hur man skulle kunna få ihop det. Igellinje, fast alldeles för låg. Och jag kanske rullar ner i ån, bäcken, gropen, kallar det vad ni vill. Jag lyckades ta mig över bäcken med en igelputt på 15-20 meter kanske. Träd och grenar i vägen. Klart jag går för det, men det blir inte någon superrun här nu. Det är svårt att få upp den högt. När vi hade kommit en bit då, som sagt, så ville föreningen, samhällsföreningen då, att vi skulle skapa en egen förening. Eller gå med i någon existerande förening i samhället. Och jag är så dålig på anhizers. In i skojen. Så vi funderade först på att faktiskt gå med i en existerande. Så vi frågade till och med. Men de kände väl att de hade lite mycket redan. Paddel, tennis och så vidare. Den ser bättre ut. Och så kom ut lite. Så att det fick bli att vi startade en egen. Och det är väl tur idag när man tittar tillbaka. Så känner jag väl att det var det rätta valet. Vi hade nog inte velat vara med i någon annan. Så det fick bli så. Vi skapade upp en egen förening. Med allt det innebär. Nervösa, nojiga för vad som skulle vänta. Ingen som kunde något om det heller. Och för insida. Där skulle jag ha den. Oj, den gick lång istället. Vi visste väl egentligen ingenting. Vi visste inte hur man sköter ekonomin. Vad det innebär att vara ordförande. Och så vidare. Men vi lyckades. Vi liksom halkade oss fram. Frågade vänner. Pratade med kommunen. Ja. Gå i då. Bra försök. Det är liksom inte lätt att skapa en förening för att några självklara regler och bara en checklista. Så här funkar det. Det är skitsvårt att hitta. Sen är det så olika från kommun till kommun, tror jag också. Det spelar roll. Och sen här då, där vi har olika regler. Ni får inte ta med detta, ni får inte göra så här, ni får inte göra detta. Och detta får ni göra och så vidare. Det har inte varit lätt, men det har flytit på riktigt bra. Och vi har kommit, som sagt, på två och ett halvt år tror jag det är nu. Gått från ingenting, ett igenväxt skogsområde, till en jättefin 18-hålsbana som vi nu planerar på att då, som sagt, bygga ut också. Bygga två tior på alla hålen, försöka att förlänga den så gott det går. Och det leder ju mig in på nästa sak egentligen när det gäller 18-hålsbanan. För i historien än så länge så har vi kommit fram till 9 hål. Så när vi hade skapat en förening och blivit helt färdiga med allt detta. Misrelease. När vi hade gjort det så ansökte vi om bidrag från kommunen. Så då, istället för att samhällsföreningen sponsrade 9, så fick vi faktiskt godkänt 9 korgar till. För rak. Och för snäv. Ah, det kämpar sig igenom. Första kastet dock. Det är väl också lite därför. Vi hade begränsat med plats. Vi hade regler som vi måste följa. Vilket betyder att vi har en av de kortaste banorna. I alla fall i södra Småland. Men den är teknisk. Här inne står jag. Korta hål, nybörjarvänlig. Med tanke på att vi har 3 stycken som ens visste. Vi vill inte skrämma bort spelare, snarare växa sporten och sen utöka. Alltså jag har knappt en lucka här. Får se vad vi tar vägen. Ja, kolla. Let's go. Rädda par. Varenda gång jag lägger mig här inne så är det forehand roller med kompass som gäller. Den bara håller. Fortsätter runt och går alltid till korg, höll jag på att säga. Men det stämmer ju inte. Men
ja, högkanten tar sig igenom grenar och skit och i alla fall kommer ut. Så det vi håller på med mest nu, det är ju egentligen att planera. Planera. Nya hål, nya tier. Söka mer bidrag. Och bara utöka. Vi vill fortfarande behålla våra korta tier för att vi vill som sagt fortsätta öka sporten. Inte skrämma bort dem som är nya. Men även utöka till längre för oss som ändå har spelat lite grann nu. Och vi börjar bli en del i klubben som faktiskt är riktigt duktiga. Det finns fortfarande väldigt mycket potential för att utöka både kast, längd, träna och banan i sig. Så har ni några tips till mig på hur jag kan få mer spin på disken. Även jag kör ju mina tre fingrar nu som jag visade i en short. Tre fingrar och försöker få mer spin. Jag har även försökt börja jobba på att få till mer snap och följa med i höfterna. Så just nu kastar jag ju som en kratta. Det går snett och vint och lite överallt. Men även hur man kan pricka gaps som detta. För att jag har sådana jäkla problem att komma igenom. Lägger mig höger sidan nästan varje gång. Som sagt, kastet är spikrakt men jag kastar höger. Och sen då, mitt i allt detta, rensa och allt, så ska man försöka balansera familjelivet, fru, hus, tre barn. Så ja, det finns att göra. Och spela under tiden, plus försöka lite med YouTube-videos. Good run. Alla som har tittat så här långt, jag hade verkligen uppskattat ifall ni kommenterar vad tycker ni är bäst. Kort och teknisk, långa bomba 600 meter hål, eller långa skogsbanor, eller kort öppna hål. Vad tycker ni är bäst? Givetvis till 90% så säger väl folk att en variation, men vad föredrar du är mer frågan jag ställer. För att personligen så tycker jag det här är mycket roligare. Där du har tekniska kast och en relativt kort bana. Sen hade vi kunnat utöka och det är det som är planen, men att säga mellan 100-150 till 200 meters hål tycker jag är roligare. Men jag antar att det är för att jag inte kan kasta så långt heller då. Åh, det är ett litet träd där bakom. Annars var kastet väldigt bra. Jag vet inte om ni har tänkt på det när ni tittat. Men jag kastar ju. Jag håller mig till en disk hela tiden. Även om jag kastar flera. Men jag håller mig till första. Testa Crave här igenom. Ah, för tidigt släppt. Går långt ut vänster. Flexa en Thunderbird lite grann bara kanske. Ingen flex men mycket bättre kast. Och så rätt i en stubbe. Smålänning sa man ej. Det var rejd i stubbe. Craven gick in långt in till vänster som sagt. Det kunde gått. Oh! Close. Känner att jag har varit lite shaky på mina puttar senaste tiden. Sista hålet. Tycker inte om att filma på detta för att tiden är upphöjd. Det sluttar rätt ner bakom. Men i alla fall, sista hålet på front nine. Det var det jag tänkte att vi skulle köra idag. Bara för att kunna ha den här lilla pratstunden. Bra linje. Åh, sista trädet. Jag har en putt men den ligger en bit ifrån. Jag vill bara passa på också att tacka alla som prenumererar på nytt. Superkul att det kommer nytt folk. Ni får gärna göra er kända också. Skriv i kommentarerna. Är ni i Lammhult? I närheten? Hör av er. Jag hänger en del i Halmstad på sommaren. Så varför inte höra av er där? Så jag kan sänka en birdie putt. Återigen stort tack för att ni har kollat på videon. Glöm inte prenumerera. Glöm inte lämna en like. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott. Hej.